Var är vi någonstans, Patrik? Ja, var är vi någonstans? Jag tror vi är i Gustavsberg. Var det så? Jag gör en husrensning. Så vi får se vad vi hittar. Ja. Det tar lite tid här ibland innan man kommer in. Men jag ska känna in och känna att det är någonting här. Ja, men det är ju din styvfar, han är här igen. Och han kan känna in det här. Och jag känner ju han som att han är här för att piffa dig och puffa dig. Han är också här för att visa sin kärlek till er båda. Aha. Så känner jag det som. Och sen känner jag också att han pratar med ett projekt ni håller på med, eller ni höll på med när han levde. Precis. Ja, det är som ett projekt som aldrig blir färdigt. Det var. Ja, alltså jag får det som att ni höll på, för han visar nämligen den lådan där som ligger där. Och då visar han liksom som att ni höll på att bygga någonting som aldrig blir färdigt. Det stämmer faktiskt, men jag kommer inte ihåg vad det var. Nej, jag får bara, projektet blir inte klart. Jag höll på att bygga. Han är mer här och han tycker det är kul att vi är här idag. Och jag tycker det här är spännande. Han tycker det är intressant det du håller på med. Men han skulle gärna vilja att du lärde dig mer. För om du lär dig mer har du mer lätt att förstå vad som händer. Ja, jag vill gå bort här. Det piper ju där ute. Ja. För fullt. Ja, innan jag. Så egentligen så skulle vi rensa ut energin och sen känna in om vi har någonting annat. För det är sånt tryckande energi. Jag tror att det är så att vi har mycket energi här på grund av en viss orsak. Men också med omgivning. Här kommer in en man här i alla fall. Nu är inte din mamma här så jag kan inte bekräfta det, men vi kan ju fråga henne sen. Jag får ju... Den här mannen pratar om att han var rallare. Och jag får 1890 någonting. 1800, ja. Och han jobbar som rallare. Han känns som att han är din mammas far typ. Oj. Men han känns inte som att han kommer härifrån Stockholm. Jag vill ha han mer till att han är... Jag får Värmland, så jag säger Värmland. Han påstår att han ska finnas på någon tavla här. Eller något fotografi. Jag vill sätta mig här inne. Jag tror att vi tar och skickar lite energi till andra sidan. Det är väldigt tung energi här i sovrummet som måste plocka väck. Så vi tänker på ett vackert minne.
ser han någonting så skickar de till mig. Nu kommer den här mannen igen från rallare. Han hade alltid en hög hatt. Så han var både rallare, men han känns som att han kom upp sig ju äldre han blev så kom han högre upp i samhället. Om man säger så här. Jag vet inte. Han visar han stämplar någonting. Han visar en stämpel och så stämplar han. Han gör så här, jag vet inte vad han gör. Det ser ut som precis som han jobbar på Postverket, men det kan mycket väl gjort någonting annat. Nu öppnar jag en ljusportal så jag känner säkert känna i atmosfären. Jag tycker annorlunda energi. Så öppnar vi upp här. Så kommer det någon som berättar vi om den. Det är bara att någon vill säga vad den vill säga innan det går över. Egentligen skulle vi tänkt ett ljus att vi då kan man se på lågan och sådär. Och se vad det går över. Man kan känna av att det finns ett barn här. Jag ser henne här omkring här på hon har liksom en liten klänning. Det känns som att vi måste gå några år tillbaka. Det känns som att innan man byggde hyreshusen här så fanns det en gammal gård här. Se här, ner på det hållet finns det fortfarande några gamla byggnader. Ja, på det hållet ska vi inte så långt härifrån, kanske 500-600 meter härifrån. Det känns som hon tycker om att vara här för det är liksom lite pling-plong ibland här. Så att det är hon tycker om att leka med de här grejerna. Det är någon som säger att det fanns ett typ sån här sanatorium, inte så långt härifrån. Kan det vara en bil här bara härifrån.
inget hot, men det är dumt att hon är här. Det är bättre att hon får gå. Amanda. Det finns ju väldigt många gamla, om man säger, det finns ju varje grej som någon i släkten har ägt, som du har här. Alla de har möjlighet att komma hit. Oops. Så att har man då väldigt många grejer från släkten, så varje grej är en ägodel. Det är en berörighet. Man känner en connecting hit. Så då blir det också att det är många som kommer. För när vi har skickat på lite energi så tycker jag att det börjar lätta. Men det behöver vi jobba lite till med det. Men det är mycket minnen som kommer upp, men det är ju liksom inget med... Det är minnen som har hänt här i lägenheten och nära. Och det känns ju som att din mamma inte bodde här först, utan det har bott några andra också. Ja, att det är lite tung energi från det också. Du måste vädra ut. Ja. Du måste ha in ny luft. Så att den gamla luften blir väldigt tung. Jag känner det väldigt. Ja, för den kommer att gå. Så måste ha fullt genomdrag. Och sen när vi har gjort det, har vi fått ut in ny frisk luft. Då kan vi göra den sista reningen. Men det känns som att det finns väldigt mycket gammal luft som står här. Någon som inte gillar att vi renar trädor. Ja. Det kan man också göra när man känner att man har lite lågt med energi. Det var nog hos veterinären, tror jag. Har du följt med mig hem? Ja. Svarar nej. Så om ni ser någon eller vem som helst, så ber de komma till mig. Jag känner att det är någon som håller kvar vid någon annan som måste släppa så att det går till mig. Det är någon som släpper. Håller kvar. Någon här som är väldigt envetande, vill
inte kvar här, men det är inte så tung energi som går in. När jag får in en man, han säger han heter Anton. Jag vet inte om han är släkt med. Anton heter han. Han var typ som glas. Typ man blås och glas eller någonting. Kände man har funnits något i närheten när man gjorde någonting med glas. Dekor visar han. Och det var, känns som att det här glasbruket eller någonting och det var väldigt känt utåt. Så känner jag också. Han snackade om att det fanns, ska vi se om man kör ner, det ska funnits starta längre här nere. Eller typ sådana hus där de bodde som tillhörde bruket. Eller glasbruket eller vad det är för. Det känns som hela den här höjden här innan man byggde hyreshusen här så känns det som att det var ett tillhållplats. Att man kom upp här och tittade på utsiktsplatsen eller om det var något dansställe eller någonting. Så att det känns som att det har varit mycket folk i rörelse här för innan det blev bostadsplatser här. Att det ska finnas någonting här som har någonting med det här glasbruket att göra. Men han ska inte vara här så att Anton får vi skicka. Vi får be Anton Jönsson. Hans fru heter Anna. Båda jobbar på bruket. De påstår att det ska finnas en sån lista på vilka som har jobbat där. Karl Anton Jönsson. Och står här, kanske inte just vid denna spisen, men är här och pysslar. För det känns som att hon hon var lite gardans, alltså hon tyckte om att skämta. Jag känner in som att hon var väldigt skämtsam. Det låter som din mormor. Lite som, lite glatt humör. Och så är det precis som jag bara vill rätta till den här hela tiden här.
det är precis som hon använde den. Hon hängde den här på något vänster. Mormor. Mm. Ja, men det är nog hon i mormor. Nej, men hon känns... hon är uppväxt på en bondgård. Ja, det är mormor. De hade både ankor och kor fanns det också. Men det känns som att de hade väldigt mycket ankor. Eller något så. Är det mormor? Ja. Då får hon vara här. Ja, så det vill vi inte ta bort. Nej, men hon vill vi ju ha kvar. Hon känns ju underbar. Härlig energi hon har ju. Så att nu när vi har bekräftat detta här så känner man ju också att energin blir annorlunda här. Ja. Ja, det blir inte så tung längre. Nej. Men däremot fick jag väldigt ont i magen. Så jag tror det känns som att hon hade någonting där vid magen. Ja. Sjukt. Ja. Hur kunde du veta det där? Ja. Så är det. Hallå. Nej, jag känner inget mer. Nej, inte jag heller. Det försvann. Ja, det försvann alltihopa. Mm. Ja, så att... Ja, jo men det är det. Men vet man inte vad det är så blir det ju, man känner det i regel som negativt. Ja. Ja. Men det kan vara väldigt kärleksfullt. Ja. Kul att mormor är här. Ja. Yes. Då tackar vi för denna gången. Tack då. Tack själv.